Vad tror ni att detta är för frö? Någonting med blad. Någonting med blad? För det finns blad. För det finns, ja, nästan små blad på dem. Ja, det kan man säga. Men vad är det för någonting? Vi hade ingen aning vad det var. Blommor. De får ju blad och man kan hålla dem som en paraply nästan så här ovanför huvudet. Jag vet inte. Ärtor? Det skulle man kunna tro, men det är det inte. För då hade det sett ut med rabarber. Ja, jag kan säga att du hade rätt. Om man är i ett frö, då behöver man vatten, solsken, kärlek och en plats där man kan gro. För då börjar man att växa en liten bit i taget, och snart är man någon som är.